Tack. Ja, Hanna åker ut och spelar själva då och då också. Och nu är vi liksom... Vi har just varit i ett sjok där vi har spelat ganska mycket själva. Och det är så otroligt lyxigt att få ha dem här med sig. Visst låter de bra? Staffan Wiklander är på bas. Och Björn Simon på slagverk. Guldklimparna från Dalarna. Den här låten är till alla drama queens där ute. Man hör alltid vilka som känner sig träffade. Jag känner någon här framme, verkar det som. Men den är även till drama queensen här inne. För vi alla har åtminstone en egen drama queen. Allihopa, det är jag helt säker på. Vår drama queen heter Charlie. Can't you see?